Vad heter du? Hur gammal är du? Erik Martinsson heter jag, är 18 år. Kör! Jag kan gå och slänga min lux här hela tiden. Framåt blåst hår. Det gör rockstjärnor. Du ska vara en stjärna. Vem vill kanske lämna över? Jag ska. Nej! Jo! Hur fan kom nu sömning? Kom nu Hobby. Jag får en kram. Ja, för fan. Ja, jag har lite armsvett, men det gör ingenting. Det här är alla baggen också. Titta kramen. Det är någon elden också. Tack så mycket. Jag gillar honom. Erik.